Vi ska strax dra igång Sparpodden, men först... Vi på Nordnet har passerat 2 miljoner kunder här i Norden. Och Om du ännu inte är bland dessa 2 miljoner kunder, då är det kanonläge att bli det just nu. För alla nya kunder på Nordnet från idag fram till och med 30 september får 200 kronor investerade i Nordnet One Balanserad. Det enda du behöver göra är att bli kund på Nordnet. Alla villkor hittar du på nordnet.se 4. Men hallå, vi som redan är kunder på Nordnet, ska inte vi få fira? Så klart vi ska! Därför erbjuder vi kortagefri handel den 22 och 23 augusti. Så torsdag fredag den här veckan för alla kunder i våra två populäraste aktier inom våra åtta elektroniskt handlade marknader. Det här innebär att bland de svenska aktierna blir det courtagefri handel i Investor och Volvo. I Finland är det Nordea, Fortum. I Danmark är det Vestas Novo Nordisk. I Norge är det Equinor och Norwegian. I Tyskland är det Rainmetall och Zalando. I Storbritannien är det BP och BAE Systems. I USA är det Nvidia och Tesla. Och I Kanada är det Aurora och QU Media. Alla de här aktierna kan du alltså handla kortagefritt på torsdag, fredag 22 och 23 augusti. Det får du inte missa. Gå in på norin.se erbjudande för att ta del av all info. Kom bara ihåg att investeringar kan både öka och minska i värde. All investering innebär risk och historisk avkastning. Det är inte en garanti för framtida avkastning. Nu drar vi igång Sparpodden. Och I det här avsnittet kommer en av era favoritgäster. Han har högt i tak, säger vad han tycker berättar exakt vad han köper, vad han inte köper och varför. Vinnare på att räntan går ner, vinnare i höst. Allt detta ska vi gå igenom. så jag säger, Varmt välkommen, John Skogman. Ja, men tack, Ara. Kul att få vara här igen. Ja, absolut. Du har frekventerat... Eh, jag tror det är en delad första plats eh, i flest avsnitt gjort i Sparpodden hittills. Okej, okay, jag gillar ju inte delade detta. men, men jag ja, men var du... nöjd med en halv guldmedalj. <laughs> men du har konkurrens. Eh, John, du har ju fått hur många tittarfrågor som helst eh, och det kan ni alltid skicka in på min Twitter. Nordnetara heter jag. Men eh, vad händer just nu för dig? Är det vart semester? Är det mycket börsen oavsett? Eller? Nej, men idag är en bra dag. Idag öppnar ju skolorna igen. Så att, har man tre barn som haft ett oändligt långt sommarlov på tio veckor så är det här en väldigt, väldigt bra dag. Alltså Frida Bratt på vårt morgonmöte idag klagade också över att det här sommarlovet var ju så här oändligt. Hur länge pågår det här sommarlovet? Men jag, vet inte. Nej, men jag tror att det är, ett, det är liksom ett problem på riktigt att Sverige kommer halka efter med de här enorma mängder lov vi har. Tio veckor på sommaren, tre veckor på vintern. Påsklov, sportlov. Det är höstlov, det är flera klämdagar och därtill lägger skolan jättegärna in studiedagar och så vidare. Så att ja, om vi halkar efter är det inte konstigt. Vi borde gå mer i skolan och ha mindre lov. Men ett annat problem kring Sverige som man har haft länge, det är väl våran stackars svenska krona. Men den har ju fått en lite av en comeback. Är ja, den väldigt en... liten. Eller? <laughs> Okej, så, är det. så är det. Helt sant. En Lite, lite comeback, men i alla fall någonting som tyder på att det inte bara går åt ett enda håll. Eh, tar du någon position på det? Eller? Ja, men nu har jag väl lite faktiskt eh, blankat euron och då liksom ökat eh, exponeringen mot krona. Just eftersom jag tror under sommaren här att det har varit en sån här grej att väldigt många svenskar har åkt utomlands eh, och eh, vräkt ut pengar utomlands. Det har på något eh, sätt försvagat eh, kronan lite grann. Den var ju uppe på 11,70, 11,80 nästan ett tag. Och dessutom, efter att ha varit i alla fall några veckor här i Stockholm, så eh, Stockholm har ju verkligen, verkligen förlorat som turiststad och Sverige som land förmodligen. Eh, I princip inga utländska turister är här längre. Och, eh, så att jag tror att nu när allt normaliserar sig igen så kommer kronan eh, kanske att eh, stärkas lite. Det låter som du helt har gett upp Scandic Hotels. <laughs> <laughs> Nej men det har väl, räcker väl med att eh, Svolder har hittat det som sitt nyaste heta case här. Så att eh, de behöver inte mig. Men, eh... men förmodligen är det dyrt för alla svenskar att åka utomlands med. Så att eh, Scandic har nog eh, haft en hygglig sommar ändå. Eh, Såhär, Scandic... Förlängningen någon typ av fastighetsbolag, men kanske med en annan typ av drift eller så. Fastighetsbolag, finns det någonting av intresse där generellt i Sverige som du hittar nu? Ja, fastighetsbolaget till Scandic, det är det här Pandox och de har ju gått bra. Men sen med räntesänkningarna så kommer vi se att det är bra för fastighetsbolagen. Jag tycker man kan titta på huvudägarna alltså hur de agerar. Rutger Arnhult köper ju i ganska många olika bolag nu och han var ju i princip utdömd som att han var på konkurs när fastighetsvärderingarna var lägre och räntan var på väg rakt upp. Då trodde man att den här killen kommer få defaulta. Nu ser man att han köper både i Corem och andra bolag och det tycker jag är ett tecken på att de här fastighetssektorn verkligen är på väg upp igen. Men man ska vara rädd. han tog ju också stryk. Alltså det var inte bara att han låg nere men han inte sålt. Han, fick ju, han blev ju typ Ja, verkligen. Och han gjorde det ju bra. Han tog det verkligen som en man där och var verkligen de här stora förlusterna. I Castellum var det, fick sälja till Roger Akelius. Yep. Men han lyckades på något sätt rädda upp det och det var ju förmodligen för att han just vågat ta med lite fire sale, äh, sälja på botten. Men han gjorde det ändå. Det gjorde att han undvek att det skulle bli ännu värre. Ja, och nu går han in i flera bolag, precis som du nämnde. Uh, samtidigt så vet jag att det är många småsparare som har bränt sig rejält i SBB. Uh, ja, och, I princip alla som uh, har varit med där har ju förlorat pengar. Men de har ju gått bra i år. Alltså, ja. men, men nu pratar vi fortfarande från Nej, låga här, tittar låga Tittar du på vinnarlistan här. på alla aktier så är det ju, det är ju bara bolag eh, som har gått jätte, jätte dåligt innan som är på årets vinnare. Det är ju de här Bioinvent, det är Isofol, liksom, eh, eh, Hexatronic, eh, det är Moberg. Vi har liksom bolag som har gått jättedåligt jätte, eh, förra året och i år är de vinnare. Lite har vi detsamma SBB. Så att bara för att den har gått bra i år har det inte gått bra över en eh, längre period. Ja, och där Taxiatronic har gått bra har ju, jag vet inte vad han heter, men Bastukillen. Han eh, har du koll på va? Bastukillen? Ja, det är en kille i en bastu som eh, ja. är jättepositiv. Ja, Twitterprofil. Ja. Ja, jag vet inte så om han finns på Twitter om jag ska vara ärlig, men det är på ja. Youtube han lägger upp det. Men det sprids ju lite överallt. Eh, roligt att följa. Men du eh, Tror du att det fortsätter den här trenden att fjolårets förlorare fortsätter vara vinnare i år? Eller det... Nej, men om man tittar på räntan så är ja. den typ garanterat på väg ner och det kommer vara många bolag som kommer gynnas av det lite mer. För än har vi ju bara en räntesänkning och de flesta är på väg att komma nu. kanske kommer den i veckan till här. Så att det, det borde finnas mer möjlighet för många bolag med lite hårdare belåning att få en lättnad i Ja, men i balansräkningen. Vi tar första frågan då. Jag har fått en fråga kring ett fastighetsbolag men lite annorlunda. Sagax D-aktie. Vad är tanken där? Ja, men Det är väl en klassisk trade när räntan går ner och du fortfarande får en avkastning på kring 6 om Sagax D handlas i 3150. Så liksom, Det är ju en ränteplacering. Samtidigt, innan vi drog igång sändningen så frågade jag om du äger några långa obligationer eller något sånt där. Du vill inte gå den vägen? Nej, men så tråkig har jag inte blivit eh, <laughs> än. Eh, alltså, jag har ju i grund och botten blivit rik, rik på att eh, handla mycket småbolag, hålla på med småbolagsaktier. Eh, eller midcap eller den typen. Och eh, ja, även om jag inte har hittat några riktigt, just nu känner jag att jag har något jätte, jättebra case så känner jag ändå att jag vill inte bli en obligationsgubbe som sitter och hoppas på att få några procent i avkastning. Jag tror man behöver vara ännu rikare då. Ja, jag vet ändå om dina innehav och så vidare. Men kan man säga att av de som har gjort det rika så har Firefly varit en av dem? Ja, och under förra året hade jag ju ett kanonår med den. Nu har jag inte så många aktier kvar där längre. Och det har väl också kanske spillt över på hela 2024 som inte varit något. Det har inte varit ett jättebra år för mig. Jag har. Ja, det tar ju lite på ens självkänsla med att man inte presterar lika bra på börsen som man vill göra. Och håller man på med det varje dag så vill man göra det. Men jag har varit lite, mitt problem i år. Är att jag har varit lite för defensiv. Jag har tänkt att börserna kanske ska eh, inte gå upp så mycket som de har gjort och därför har jag haft för lite aktier och för tråkiga aktier. Så att det har varit misstag för mig 2024. Men det är inte slut än och Det har varit väldigt oroligt nu och då har det varit skönt att inte vara belånad eller ha för mycket aktier och istället kunna köpa lite aktier. Men jag har fortfarande känslan som att vart ekonomin är på väg. Det är som två delar jag inte kan bestämma mig för vad jag ska tro på riktigt. Och det ena är det här med att, som vi pratade om, att räntan är på väg ner och aktier har varit lite av ett inflationsskydd som liksom har pressat upp priserna på aktier hela tiden. För att man i en inflation, företagen har kunnat höja priser. Vi har sett mycket prishöjningar av bolagen, vilket har gjort att vinsterna har ökat och det är bra för aktiekurserna. Så att, och jag är lite rädd att det är på väg att ta slut nu när räntan är på väg ner. Det kommer vara väldigt svårt att höja priserna igen så mycket utan och att det talar för att det är väldigt negativt för aktier. Å andra sidan så har vi de här konsumenterna som har drabbats hårt av ränteuppgången. Att de har ju haft det tufft i två, tre år. Det har varit, alltså Alla de bolag inom den sektorn har gått jättedåligt jätte och därför så kanske om de får en lättnad så kan vi se att börsen ändå tar fart igen. Och är vi liksom i slutet av den fasen av att konsumenterna kommer få mer pengar och kan börja spendera pengar Ja, men då kan vi ha en väldigt bra period på börsen igen, eller som fortsätter. Men är det i första delen där att aktier inte är inflationsskydd och att man liksom, företagen inte kan höja priserna, då är vi kanske på väg ner eller har en tråkigare period framför oss. Så att jag står och väger däremellan med vad jag ska göra och jag kan liksom inte våga tro på något riktigt. Men det var jättelänge sedan det fanns en annan aspekt kring räntesänkningar och det är väl det här att tina. “There is no alternativ när räntorna bara går ner, det var bara så här, räntan går ner, börsen ska upp, så enkelt vara. Tror du att det, det spelet är lite grann över? Ja, för att räntorna är ju fortfarande helt okej. Okay. Förut var det ju negativa räntor som gjorde att pensionsbolagen liksom pressades in i aktier och andra eh, som liksom var tvungna att köpa aktier för att få någon typ av avkastning. Nu kan man ändå få en helt okej okay avkastning på eh, obligationer eller i räntor. Liksom bara på ja, men räntekonton kan du få 3,5 procent. Eh, det har vi inte längre och det talar ju lite grann emot börsen att värderingarna kommer komma upp eh, så eh, jättemycket. Men jag tänker också på, mm, men hävstång på det, är inte det pressade Alltså så att det finns olika fastighetsbolag, men ta de mest pressade fastighetsbolagen, typ ett SBB. Blir de inte dubbel vinnare på en, dels en lägre ränta? Dels att om konsumenterna skulle må bättre, det i slutändan gynnar dem generellt. Eller hur tänker du kring en sån trade? För SBB? Mm. Just de kommer ju vara liksom ultravinnare på en lägre ränta med tanke på att de i princip får gå i konkurs under höga ränteperioden. Så att det, det där är ju lite mer SBB. Jag tycker inte man ska fokusera för mycket på det om man är en investerare för att det är för svårt. Det är för många olika saker som kan spela ut på olika sätt som gör att du kan få en dubbling. Du kan få en halvering. Jag har du köpt aktier och ligger back med dem mycket och vill ha kvar dem, gör det. Men liksom, lägg inte din investerarenergi om du inte är där inne att köpa den här aktien tycker jag. För det är för svårt. Warren Buffett har ju de här tre boxarna. Ja, nej och för svårt. Eh, SBB tycker jag ligger lite i, för svårt. Och vill du betta på fastighetssektorn, då har du ju en mängd andra bolag du kan ta eh, där du vet att eh, värdet inte kommer bli noll eller så. Men mängd andra bolag, hosta upp lite. Vad har vi för någonting som du eh, tycker kan vara ett bättre alternativ. Inom fastighetssektorn? <laughs> eh, ja. Men det, alltså fastighetssektorn är lite som banksektorn. Att vart eh, tionde eller vart tjugonde år så blir det det vi har sett nu. Att de går rakt ner i backen. Så i grund och botten tycker jag inte att man ska bygga en portfölj. Varken kring banker eller kring eh, fastighetsaktier. För att det är så lätt att man hamnar fel i dem och får dålig avkastning. Eh, så att... Men om man ändå är tvungen och vill göra det, då tycker jag att liksom, följ de här stora ägargobbarna som liksom, vill skydda sitt eget kapital. Vilborgs och så vidare. Liksom, den typen av bolag. Men Balder är väl alltid bra. Saga pratar ju alla om. Men jag tycker inte, liksom, om du är ung eller <hör> hur gammal du än är, så bygg inte en utdelningsportfölj eller en långsiktig aktieportfölj med allt för stora delar av fastighetsbolag för att det kommer perioder då och då där de bombar ut sig. Och har du valt fel aktie då? För tittar vi på de här stora, alltså som jag nämnde Sagax och Balder, de har ju kommit tillbaka ganska bra. Men många av de här mindre fastighetsbolagen är ju typ rökta. Om vi pratar om mindre bolag, vi har sett den här Diskussionen i USA om att kapital går från Magnificent Seven, stora techbolagen, ner till Russell 2000, lite mindre bolag och så vidare. Hur mycket samling det finns, det vet jag inte. Men finns det någon poäng att rotationen kan gå tillbaka från large cap till small mid cap? här i Sverige tror du? Nej, men jag har ju alltid älskat eh, småbolag och det är liksom det man kan läsa in sig på. Det är där du kan få prata lite med ledningen. Du, alltså så här, och det är kul och man kan luncha dem lite mer. Jag tycker småbolag är otroligt kul men ju mer och mer, och liksom, ju större världen blir i globalisering, hur fortare det går. Så märker, ju mer regleringar så märker man att de här småbolagen kommer efter hela tiden. Och ofta förblir de här småbolagen småbolag år efter år efter år. Att alltså, Prata om mikrobolagen på kanske 100 miljoner. De tar liksom aldrig klivet till 200 till 300 till 500. Medan de stora bolagen kan gå från ja, men 10, 20, 30, 40 miljarder. Så att jag har blivit mer och mer negativ till småbolagen. Och jag tror också att det är svårare för dem att attrahera personal. Det betyder ju så otroligt otroligt mycket vem som är vd i ett bolag. Och kan du då inte betala eh, jättebra pengar för en jättebra eh, person, då kommer det liksom inte att bli någon utväxling i ditt eh, innehav. Så att, ja, men, mer och mer har jag börjat ja, men, gett upp de här Eh, småbolagen, även om det då och då kommer finnas sådana här stjärnor. Men om du tar eh, small och tittar på den och nu och för tio år sedan. Väldigt, väldigt många bolag är kvar där eh, fortfarande. Även de här bolagen som går med vinst. För de lyckas inte riktigt ta klivet eh, upp. Kan man säga att du har blivit lite large <laughs> Ja, men, eh, ja. Och sen då dyker upp ett härligt bolag. Då tänker jag att eh, det här, nu vänder Och det har ju hänt flera gånger. Jag hittade, eh, typ Tag Master förra året var så här, shit det här kan liksom verkligen, verkligen bli något nu. De har eh, kämpat på under en lång period, haft några bra kvartal och så känner man Alltså det här kan bli hur bra som helst. Och så köper man aktier och så tänker man nu vill jag köpa jättemycket aktier. Mm. och så ändå hindrar sig lite. Och så kommer nästa rapport som är dålig och så kommer rapporten efter eftersom är ännu sämre. Då blir, så här, då blir man lite uppgiven på de här mindre bolagen. Jag tycker vi ser det ofta. Eh, Men ska att man inte det... säga som man brukar säga mycket annat? Dra inte alla över en kam. Har tag... Vad var det? Tagmaster? Vad sa du att det har de förstört, förstört småbolags-John för att bli Large Cap-John? Nej, men det är flera sådana här mindre bolag som jag har ändå tänkt. Alltså man har en liten bevakningslista där att man tänker de här kan ta klivet. Och så tar de aldrig klivet. Och då blir man lite mer uppgiven och så ser man de här stora. En sak man ofta gör felet som investerare är att man liksom överskattar storleken på bolagen förhållande till världsekonomin. Man tänker kanske ett bolag som är värt 10 miljarder kronor, alltså en miljard dollar. Att det är, att det är ett, liksom ett stort bolag, att det är inte är så lätt för dem att växa längre. Men det är ingenting. Alltså I den stora världen, alltså du, kan bli, du kan bli oändligt i princip och ändå är du ingenting av världsekonomin eller ens av den marknaden. Så att man ska absolut inte man säger, överskatta hur ett hur stort ett bolag är. Svenska bolag är jätte, jätte små även om du tittar på large cap-listan. Så om du tror att du har hittat ett bra bolag, stirra inte blind på eh, bolagsvärdet. Eh, på tal om liksom, eh, stora bolag, vad tycker du om Magnificent Seven? Alltså de stora techbolagen. Alltså, jag upplever att det är ganska många som är frustrerade över att de hittar sina case, lägger ner massor av tid. Och så går de och ser att index går jättebra för att de består av typ Microsoft, Apple, Nvidia och allt det där. Och är det, liksom, äger man inte dem, då har man det tufft. Eh, hur tror jo, du men det är alltid lite skrattretande med folk som tycker att de lägger ner jättemycket tid för att de sitter några kvällar och tittar på olika aktier. Så det är inte mycket tid. Det är ju alltså, hela de här bästa fonderna och de har ju enorma analysteam som täcker eh, bra bolag. Så att man ska heller inte överskatta sig själv och den tiden man lägger ner. Eller. Utan liksom, de här stora bolagen är ju helt, helt eh, eh, fantastiska. Oh, och jag skulle bara nämna att eh, jag upplever att de fonderna som inte har med de stora techbolagen och så att de är USA-exponerade har svårt att hänga med typ vad de än gör, även om de är väldigt duktiga. Eh, blir det inte så är du med dem så är du med index, annars så är det svårt att hänga med. Ja, men det är väl det härliga med att vara indexinvesterare, att när de bolagen växer så växer man ens position med dem. Som investerare är det ju väldigt lätt att göra tvärtom. Att när ens bolag går upp i värde så skalar man av och säljer lite och så köper man något annat som egentligen är sämre. Men i indexinvestering så har du ju verkligen fått det här med att om Nvidia har gått upp, då har man hela tiden fått öka sin exponering dit. Och det har ju varit ett sånt år. Det är också år där det är tvärtom, när de här bolagen faller och då blir det ju ja, betydligt sämre utfall. Men det är lätt, och det är väl Warren Buffett, du kan inte utvärdera dig själv på ett halvår eller år. Har man en strategi som man är nöjd med, det finns ju ingenting som gör ondare att man förlorar pengar för man bara ändrar sig mitt i, utan då är det bättre att hålla fast vid något som ändå har fungerat. Och aktier är ju så mycket mer tycker jag. än att, säga att du är 5 enheter bakom index. Att liksom förändra allting för det och ge upp alla aktier man har för att bara köpa en indexfond tycker jag är fel. Utan jag tror att det är mycket, mycket bättre att kunna behålla ett intresse för börsen och köpa de aktier man är intresserad av och liksom lära sig på så sätt än att bara trycka in pengar i en oändlig indexfond. Ett ögonblick. Det är dags för veckans release. Den här gången har jag med mig Viktor Karlsson som bland annat har ett team som håller på med Shareville. Nu har ni gjort en ny release. Vad är det senaste? Det stämmer. Shevel är ju fantastiskt. Man kan följa investeringar, man kan följa aktier. Man kan följa mig. Man kan följa dig och det är ju perfekt. Vi har dock sett att på senare tid har varit mycket, mycket innehåll som skrivs. Och vissa användare vill du kanske tysta. Du tycker inte att det är så himla värdefullt. Så vi har utvecklat en mute-funktion just nu som hjälper dig att ta bort innehåll från användare som du inte det det Och hur gör jag rent konkret för att tysta en annan användare? Det är enkelt. I appen går du in, det finns tre pluppar, du trycker på plupparna, där väljer du tysta användare. De är borta för alltid. Just nu går det bara att göra i appen, men det tillämpas också i webben. Supersmidigt, så man väljer sitt eget innehåll. Nu är det tillbaka till podden. Och på tal om Warren Buffett, så ska vi ta ett nytt segment bara för dig som Trevligt. heter Ta en kaffe för det. <laughs> – Twitterförvaltaren. Bästa Twitterförvaltaren. Du ska lämna över din portfölj, teoretiskt då, till en uh, Twitterprofil som ska förvalta din portfölj. Och jag kommer ge dig fler alternativ, men vi tar de två i taget. Och så säger du vem du tycker är bäst bland dem som du skulle vilja förvalta din portfölj. Ja. Kort betänketid, så det här ska gå snabbt. Är du redo, John? – Jag är redo. All right. Uh, Nemcap eller Snåljoppen? <laughs> uh, ja, men jag gillar ju Snåljåppen väldigt mycket. Jag uh, det kanske tog för bra alternativ direkt. Uh -huh. Båda två har ju varit otroligt duktiga ska man sägas. Uh, Snåljåppen eller Alexander Eliasson? Uh, det vet jag inte vem det är. Jag fortsätter med Snåljoppen. Uh, right. uh, Snåljoppen eller Ecka jag delar ju kontor med Eka och eh, han är ju kanske den trevligaste personen jag har träffat. Jag försöker liksom trakassera honom dagligen och reta upp honom, men det går inte. Han har något inre lugn jag själv eh, skulle vilja ha. Eh, jag gillar ju Snåljåpen med, men jag känner ändå att eh, jag som är lite mer lynnig och skulle behöva ringa till Eka och, och bli lugnad. Så att, ja, jag väljer Eka. Okej, okay, Ekka. Right. Eka Lundin eller Stefan Telenius? Ecka eh, Lundin eller Axel -diplomaten? <laughs> eh, eh, men Jag kör på Ecka. Du får komma med någon bättre än de här. Ecka eh, eller Nordnet-Axel? <laughs> eh, Nordnet-Axel, eh, som MTV Next, han skulle jag aldrig ta. Men lite kul. Han är en kul kille och man skulle kanske bli så här fascinerad. Vilka jag känner att jag och han tänker rätt olika så att, eh, ja, jag väljer Nordnet-Axel där. Nordnet Axel eller Stockpicker? Eh, Pontus Backmo där. Alltså, eh, då tar jag po Pontus Backmo är ju en... Liksom, han saknar inte självförtroende kan jag ju säga. Eh, och det gillar man ju. Så då väljer jag Stockpicker. Jag tycker, han är ju kul kille. Eh, stockpicker eller Jörns Bullmarknad? <laughs> Nej, vi får ändå gå på stockpicker här. Ja, men Då blir det ju Pontus Dachmo som förvaltar din portfölj. Ja, det är inte, han har ju sin fond Protean som har ju gått väldigt bra i år. Småbolagsfonden där har ju gått bra. Så ja, men grattis ja, till vi... mig själv som har gjort ett bra val. Då. Och eh, Jag vill bara ändå lägga att du kan ju stoppa in dina pengar i den här Protean-fonden och låta Pontus ta hand om dem. Ja, men han får ju någon typ av kickback där. Jag vill liksom inte unna han det. <laughs> Ja. Men på tal om olika profiler, alla har ju lite olika strategi. Finns det någon profil du tagit inspiration av de senaste åren som liksom helt fått dig att tänka om på någon bana? Alltså, jag tycker ju att det är rätt kul att följa folks olika liksom, tänk. Men det är ingen som jag riktigt, om den köper, så att jag direkt följer efter. Utan det är som någon typ av mänsklig AI i alla de här sociala medierna, men Twitter då, eller X framför allt, att man kan lite se vart det blåser. Man får många nya idéer. Jag tycker definitivt det är värt att följa många personer som har väldigt bra åsikter och det är därför, vi är. Ju, jag och Johan sitter inte bara själv i vår tradingkällare utan vi sitter ju, om vi är åtta personer där nu, att det är väldigt, väldigt bra alltså generellt att prata aktier med andra personer. För att det är så lätt att snöa in på något man tror själv är jättebra och så kommer någon med någon, helt, liksom, någon kommentar som gör att man får omvärdera sitt case. Du har alltså enormt mycket på att tjäna att vara i rum där det pratas mycket aktier. Du kommer få bra idéer. Du kommer bli utpratad ur dina dåliga egna idéer. Och du kommer få mycket inspiration. Dessutom är det väldigt, väldigt kul. Och alltså, Det bästa man kan vara är intresserad av aktier. Jämför du någon som är intresserad typ som mig nu, med min eh, gedigna ålder här. Nej, men om jag hade varit intresserad av motocross, då hade jag förmodligen haft någon typ av ryggskada och varit eh, fattig. Nu har jag varit intresserad av aktier istället. Och det, är väldigt, väldigt, eh, ja, det har varit väldigt, väldigt mycket bättre. Jo, men det kan jag absolut köpa. Eh, jag kan hålla med dig till 100% procent det här med att man lätt kan snöa in sig om man inte pratar med folk om aktier. I hundra av hundra fall när jag hittar hittat aktiecase och jag inte kan se någon nedsida, jag kan inte se hur det här kan vända. Eh, Vare sig jag köpte in eller bara haft det på bevakning. Hundra av hundra fall har det gått åt skogen. Alltså utan undantag. Det har alltid varit, då har man missat någonting. Ja, du ska inte få förvalta mina pengar, hör jag. Nej, men du behöver inte göra det. det ska, jag skulle typ... Jag tror jag Hade jag fått förvalta dina pengar så hade jag blivit så nervös över det så jag hade stoppat in det i massa indexgrejer. Så att, uh... kanske hade varit bra det med. Ja, Nej, det... men Jag håller helt med om grejen. Att eh, prata. Hittar du ett case, gå inte runt och smyg på det och tro att du liksom, ska bli rikare än andra för att du hittat ett bra case. Utan det är mycket, mycket bättre att dela med sig och prata om det, får input och kanske att du har till och med missuppfattat allt. Men jag har börjat göra lite, vi var inne lite grann på det, men mesta är mina egna stockpicker-aktier äh, och så. Men sen har jag en del som jag nyinvesterar i, så gott som indexfonder fast det är ETFer. Äh, har det varit någon gång du känt så här, äh, All right, men jag behöver liksom inte kämpa livet ur mig, jag kan ju också bara köpa lite index eh, ETFer och så plötsligt så hänger jag med när en video släpper en bra rapport. Hur opåläslig jag när om den. Ja, det är ju alltså jag definitivt för att man har flera olika depåer. Det tycker jag är en jättejättebra idé. Så kanske man har en långsiktig, en lite kortsiktigare för att eh, det kan hjälpa en väldigt mycket. Och, och då försöka att inte ha eh, samma aktier i båda depåerna. För det är lätt när man har Ja, men så en tradingdepå som sen har man en lite mer långsiktig depå. Att man köper något och sen fort går det ner. För ofta köper man saker som går ner. Och så köper man mer i sin andra depå. Och så sitter man liksom med två depåer i samma bolag som bara, bara eh, går ner. Så det är en väldigt dum idé. Så det kan vara bra att separera på depåerna och ha lite olika regler. Lite olika tidshorisont. I, för att du får ändå mycket input på att liksom vara dagligen involverad i aktiemarknaden. Du behöver inte göra trades för alla dina pengar, men det kan vara bra att göra med lite mindre för att liksom känna att du har örat mot rälsen mot börsen. Men på tal om örat mot rälsen. Du har varit i senaste avsnittet i Börspodden, ja, senast nu när vi spelar in. För ni har säkerligen släppt en ny precis när vi släpper vår. Men, då pratar ni lite grann om en soft landing och den biten. Um, hur trygg är du med att det är en soft landing? Eller, uh, vad känner du där? Nej, men Man är inte trygg med någonting vad gäller börsen. Du tittar katastro... eller inte katastrofen, men det som var katastrof på börsen i Japan för bara en vecka sedan i princip. Att Det går ju så otroligt fort och det är så mycket som är oförutsägbart. Så... Lite, alltså, och det, det är liksom. Jag tycker även de som är jättesmarta jätte ofta har fel eh, och att då Jon Skogman ska kunna bidra med något om det är soft landing eller inte. Men däremot gärna ha en eh, krigskassa. Att, eh, alltså, har aktierna gått ner som det var nu under den här perioden, att det går ner 8 ena dagen så går det ner 8 nästa dag. Ja, men då är aktierna eh, 16 billigare än de var för tre dagar sedan. Det är förmodligen en bra grej att köpa då. Det är i alla fall bättre än de som köpte aktier på torsdagen och köpa dem på tisdag nästa vecka när det har gått ner så mycket. Så att jag tycker att det är mycket sunt förnuft man kan hålla på med när det gäller börsen. Och ofta liksom, det behöver inte vara svårare som att, att när det blir sådana här krascher och det är krasch dagen igen efter för att oron fortsätter så kan man tänka så här. De som säljer nu, om det är du, hade du gjort det för att du tror det är bästa eh, säljläget. Eller gör du det för att du är till det, att du har panik? Och då kommer du ofta fram till att de som säljer nu har ofta panik eller tvingas till det. Och då, om man har lite cash själv så är det bra läge att köpa. Och det var ett jättebra läge att köpa. Vi har sett aktier när i princip kommer tillbaka till samma nivåer. Och, men för att kunna ta de besluten och göra bra beslut när andra har panik så gäller det att ha ett, liksom, relativt, eh, men en relativt sta, stabil ekonomi, en ogerad ekonomi. Du vill inte ha Rutger Arnhult-ekonomin. Eh, under dåliga tider får du sälja, under bra så kan du börja köpa tillbaka. Eh, alltså, han har ju klarat det, men i princip ingen annan kommer klara det utan då kommer du vara den som får paniken. Så att jag försöker leva ett väldigt eh, ogerat liv på och ha liksom, ingen belåning att jag vågar köpa när andra är rädda. Och för att det är lätt att tänka att ja, men jag kommer våga göra det. Det är ungefär som du spelar poker. Om du har förlorat fem händer ja, men jag ska för att du har haft otur. Ja, men fortsätt spela som du har gjort. Eh, tänker man att man ska göra. Man kan inte ändra sig och bli mer defensiv. Eh, men det kommer att bli det för att du är rädd att förlora mer pengar. Så är det på börsen med att när du har köpt allt och börsen fortsätter ner så kommer du drabbas av panik. Eller i alla fall inte våga köpa mer. Och det är ofta då de bästa köplägena är. Och man ska komma ihåg att det är bara i princip är det bara under några timmar de här bästa köplägena är. När du tittar på de här gra graferna när det går ner. Alltså, det är väldigt, väldigt korta perioder. Du har fenomenala köplägen och då gäller det att ha pengarna och modet. Och eh, på tal om pokerhänder så har du fått eh, en tittarfråga kring eh, varför gillar han Kambi över Evolution? Jag har alltid varit ett Anders Ström-fan lite grann och det har inte varit någon lysande affär direkt. Nu verkar det gå lite bättre för dem. Jag såg att pokerlegenden Phil Helmut, om du vet vem det är, eh, amerikansk, han är köper jättemycket Evolution Gaming. Mm. Eh, när han på något konstigt sätt verkar ha sparat pengar på att inte flyga First Class eller gått på Super Bowl så använder han de pengarna till att köpa Evolution Gaming-aktier. Jag tycker det låter intressant. Men det talar väl lite för Kambi över Evolution? Nej, men jag såg där igår att, eh, att Phil Hellmuth börjar börjat köpa Evolution Gaming så att, ja, kanske jag också ska börja intressera mig för det. Den är ju inte jättedyr nu. Den har ju varit alltså, haft några tuffa år är ganska långt ifrån sina toppnoteringar. Men eh, och det är ju ett jätte jättestort bolag. Men eh, absolut, här kring 1000 kronor så tycker jag egentligen att det finns ingenting som talar emot att man inte ska köpa. Förutom kanske då de här... Som man är, och det är det som är så svårt med bolag som är långt utanför Sverige. De här problemen i Jorgen spelar, eh, spelar bolaget ner det eller är det värre än vad man tror? Och vad är problemen i Jorgen för de som inte har koll? Det är olika regleringar och strejker och personal. Det är så här svårt att veta vad det egentligen gäller, men det kommer då och då negativa nyheter därifrån som man inte vill ha. Och sen när det pratas om att AI ska kunna ta över och typ göra såna här. Eh, ja, men, att det är typ är en människa, för att du inte behöver ha massa studios. Jag vet inte, det är alltid något att oroa sig för på börsen. Men kring 1000 kronor så tycker jag att eh, Evolution verkar vara ett eh, väldigt bra. Eh, ja, men, ett bra köp. Så du, eh, eh, men du släpper inte Kambi för det eller? Exakt. Det jag, liksom jag, det. jag behåller Låt bara de. För, nej, men jag har, jag har Kambi aktier. Jag eh, kommer Alltså, du ser besvärad ut att du har dem. Ja, men så här. det är för att jag, jag har tyckt att det kan bli intressant länge, men jag har ju bara haft fel i princip. Och det, så att, liksom, fråga inte mig, men jag har kvar min i alla fall. <laughs> All right. um, du pratade lite grann om uh, portfölj, krigskassa, lågt och så vidare. Men tänker du att uh, man ska sitta på en, uh, en kassa på kan det vara 8 av portföljen eller något sånt där i bra tider? I väntan på att sämre tider ska komma och ha det som en krockkudde. Eller tänker du dig att det här är pengar som man ska skiffla in genom att börja så här. Amen, vi klarar oss utan de här inköpen några veckor. De här pengarna gör bättre nytta på börsen nu. För att det handlar om några timmar, som du sa. Det är några timmar man gör sina bästa köp. Nej, men jag tycker, det beror på hur man är som person. Så får man ja, bygga upp sin portfölj efter det för en grej att vara investerad hela tiden och sen när det kraschar så använder man belåningen till att köpa mer aktier som man sen kanske eh, säljer när det har gått upp. Eh, att man vågar göra det. Eh, å andra sidan, så vill man ha lite kassa så är det också bra att ha. Det kan vara värt att missa ut på den här... och det är ofta därför eh, fonder alltid går lite sämre än index. Dels har de ju ofta avgiften på någon procent och sen har de eller liksom cashback eller vad det kallas. Att de, har, eh, de måste ha några procent i cash hela tiden för att när fonder, eh, andels, eh, ägarna gör uttag så kan de inte sälja aktier direkt och få pengarna utan då måste de alltid ha någon procent i kontanter så att de kan skicka ut det till andelsägarna. Och lite så kan man ha, tänka med sin egen portfölj att eh, ha några procent som inte är investerat. För det kommer i princip varje dag kommer det nya investeringsmöjligheter och det är rätt kul att kunna haka på dem eller och ofta rätt lönsamt. Men där kan jag väl också tipsa om man har portfölj på Nordnet så kan man ju ha dem på cashen på ett sparkonto med ränta om det ska vara ett tag. Och så kan man stoppa in dem sen när det behövs. Ja, det är, är ju lite problematiskt med ISK-skatten ISK och, ja, och sånt nu, som gör att jag tycker ja. man inte behöver... Jag är så här, du behöver inte vara ute efter varje, varje krona. Utan på helheten så kommer du förmodligen tjäna mer pengar på att eh, ha lite, liksom inte jaga varenda krona med olika trixiga upplägg. För ofta blir det något fel där. Eh, så att jag håller, har inte... Du vill ha det fint och enkelt? <laughs> ja, men jag vill ha enkelt och att det går fort. All right. Um, det finns ju, du pratar om cashproblemet och så vidare med fonder. Det låter spontant, som uh, man vill ju man vill ju i sin fond som man investerat i vara fullinvesterad. Om jag vill ha cash så kan jag ha det på min egen hand. Jag vill liksom helst ha det så fullinvesterat. Men det problemet slipper du till stor del med ETFer. Har du funderat på ETFer? Funderar du på ETFer? Nej, egentligen har jag inte funderat så mycket på det faktiskt. Utan jag, fonder tycker att det är liksom kul att ta rygg på de här profilerna som Ja, men Pontus eller Simon Bläcker eller ja, men andra, i Karl Sundblad. Såna här profiler som är, jag vet lever för aktier. och då kan jag liksom tänka mig att jag betalar hellre lite för de här negativa sakerna för att jag ändå tror att deras hjärnor är värda att betala för. Så att, och ITF har ju lite av det aktieproblemet att det är lätt att drabbas av panik. Där är det ju fonder Alltså svenska fonder är suveräna att du i princip eh, ja, men du får vänta en dag innan du kan sälja eller så. Så att jag tror att det skapar mycket mindre eh, av någon typ av hets i sig att äga vanliga fonder. Och eh, om du ändå håller på med ETFer så är det ofta för ett lite lång, mer långsiktigt eh, sparande. Men absolut, det är inget, absolut inget negativt mot ETF, utan det är bara som jag tänker. Men du köper inte själv eller har du fonder själv? Nej, men du har ju fond, liksom, hela Sverige är väl uppbyggt på fonder via ja, hela PPM och det är vart man har jobbat. Har... Jag har inga fonder. Du har inga fonder. Så du ja. gillar att ta rygg, du gillar att uh, kolla på dem, du gillar att ta inspiration. Nej, men jag tycker man kan använda fonder också ja. som att under olika perioder så är det intressant att uh, äga vissa typer av fonder. Alltså, uh, när du säger att du tittar och får inspiration, alltså, kollar du vad de äger mest just nu eller om de har ändrat i portföljen eller är det liksom vad de säger som är det viktiga? Nej, men sett börsen har gått ner jättemycket under en lång period och jag vill köpa en små... Istället för att jag ska sitta och leta upp 10-15 småbolag och köpa så är det bättre att köpa en fond och så får man typ vad indexet eh, går upp. Eller förhoppningsvis lite mer. Eh, så att det är mer så jag tänker. Eh, vi ska ta en till tittarfråga vi har ja. fått in. Eh, någon vill att du snackar Truecaller. Eh, berätta. Det är väl också en sån här blankningsstory också? va? Ja, det är väl ett av börsens mest blankade bolag där. Det är väl i grund och botten min kollega som är Truecaller-fantasten. Men eh, spännande bolag, spännande marknad med Indien. Jag är egentligen lite långt ifrån för att jag ska tycka att det är helt bekvämt. Samtidigt eh, Allan som är vd på Truecaller verkar vara otroligt kunnig och Stabil. De gör återköp, de har nettokassa. Jag tycker det är intressant. Det är lite för, trots alla nackdelar som jag ser det, lite för intressant för att inte i alla fall ha en liten, liten del. Det är inget jättestort bett för mig, men eh, jag tror ändå att det har något. Och blankarna? Ja, det är, det är det man undrar med alla de här. För blankarna brukar ju vara rätt duktiga också. <laughs> Vad är det de ser som man själv inte ser? Så att det, det är klart det är en negativ grej också. Normalt brukar ju blankare vara väldigt tydliga med vad det är de ser. Ja, men vi har ju haft många blankare attacker i Truecaller så att det är ju inga. Man vet ju vad de ser. Ja, men, reglering i Indien och lite, att de tycker olika saker om redovisningen och så. Men jag äh, tycker att bolaget själva har svarat bra på det och lite med känsla som att blanka rapporterna i slutet har varit av ganska dålig kvalitet. Lite mer av, åt kursmanipulation hållet än att det har varit eh, ja, men riktiga attacker. Den debatten. Finns Vi såg det, SCA ja. blanka rapporten som, ja, som alla ja. undrade. Vad håller ni på? Lite där förstörde de sitt egna rykte. Men eh, vad tänker du just om det? Tycker att eh, Finansinspektionen och annat borde eh, gå in? När det blir, eller tycker du att börsen bara ska ignorera dåliga blankarrapporter som du pratar om? Nej, du, men Det, sa, det får ju alltid börsen. liten effekt. Och jag Tycker att, så här, jag tycker gärna att ett bolag är dåligt, men ljug inte om det. För då är du inte bättre än den som ljuger om det på uppsidan på aktietorget eller liknande. Och jag tycker att generellt att Finansinspektionen är alldeles, alldeles för snälla med de här utländska aktörerna och vad de gör och alldeles för hårda med, mot eh, sin egen befolkning. Jag tycker de ska skydda svenska folket och vara hårda mot eh, utländska Så att Jag är definitivt på eh, småspararnas sida här. Tänker du på något speciellt när du säger att de är för hårda mot egen befolkning? befolkningen? Ja, jag tänker på alla de här böterna som delas ut i miljonbelopp. Vi hade ju, alltså det har ju spårat ur i Sverige hur Sverige är det enda landet eh, som i princip Böt, tar alla böter på sin egen eh, befolkning för de här eh, olika överträdelser av enpetare och så vidare. Så att jag tycker att eh, ja ge er på de större fiskarna, inte på mörtarna som simmar runt. Eh, men tiden börjar rinna ut, John. Eh, vad säger vi om sista biten i år? Vad kikar du på extra noga? Nej, men jag brinner ju för börsen. Och jag skulle verkligen, verkligen vilja hitta ett case där jag kunde stoppa in mycket pengar. Eller några case kanske ännu bättre. Så att jag, är, jag har mycket kontanter, jag har mycket liksom tråkig preferensaktier, d aktier. Jag skulle verkligen, verkligen vilja hitta ett case som jag kan tro på. Vakna upp varje morgon och så här, titta igenom pressmeddelanden. Har de fått en order? Har det kommit något? Har de gjort något förvärv? Eh, liksom buds så här. Lite, lite du saknar man... sa småbolagskänslan? Ja, men så här, ja, Att också vara lite så här när det kommer ett PM, att det lite hugger till av rädsla också. För att har det hänt något negativt så kommer liksom kosta mig all glädje resten av den här veckan. Så att, nej, men lite det saknar jag och det är det jag håller utkik för. Än har jag inte hittat det. Så små blocks, John, har blivit... Men har man ett bra tips, är det bara av dig är mer sugen än någon annan på att få bra tips och snacka aktier. Ja, men det är väl bara att tagga in Börspodden på Twitter på nya aktiecase, så ja. plockar du med glädje. Man kan göra det i avsnittstråden här, så ska jag kolla ja. igenom varenda case. <laughs> Kanon. Men John, det var ju allt vi hann med denna gång. Stort tack för att du var med igen. Ja, men tack. Kul att vara här. Och Vi i Sparpodden är tillbaka nästa vecka på onsdag. Det får ni inte missa. Hej då! 헤로.